Laget folk, vi befinner oss i Göteborg och idag ska vi köra en liten mackjakt. Det var ganska länge sedan. Jag är här med ingen mindre än Simon Kaffe. Välkommen hit. Eller du ska välkomna mig till Göteborg kanske? Jag ska välkomna dig, ja. Men tack för att du får vara med idag. Det är jäkligt kul. Det är Göteborg, solen skiner och jag har ju startat igång en liten typ av serie där jag testar mackor i olika länder, städer och så vidare. Simon har också gjort det. Simon är bra på mat. Han har koll på bra ställen i Göteborg, så jag känner att jag kan inte hitta någon bättre än dig. Och göra det här med. Jag har redan gjort ett avsnitt på det här, men bara tillägga att vi kommer testa lite nya ställen idag. Ställen och mackor som inte ens jag har provat. Så att det blir lite nya intryck för både dig och mig. Och sen jag provade för ett år sedan så har det öppnat upp ännu bättre ställen och ännu bättre mackor av de bilderna jag har sett. Oj då. Jag hoppas att inte jag Samuel besviken, för att jag har sagt till honom att vi har bättre mackor i Göteborg än Stockholm. Jag tvekar inte på det, det är det. Om Nej. Det jag har sett på det du lagt upp så ser det jävligt bra ut. Vi kör igång. Vi kör igång, glöm inte att likea, prenumerera och skriv andra ställen vi borde dra till. Städer och restauranger och food trucks, allt möjligt. Vi gillar tips. Ja. Nu kör vi. Hasselsons macklucka. Det finns två ställen i Göteborg om jag fattar det rätt. Stämmer. Ena ligger inne i saluhallen och det andra ligger här. Har du käkat på det här då? Detta stället är ganska nytt. Jag har käkat på den i saluhallen tidigare. Jag tror de har samma meny här. Mm. Extremt populärt ställe detta. Ja, men det är det. Jag har hört om det mycket. För när folk frågat mig vad jag är i Göteborg här och du har sagt att jag ska testa lite mackor med Simon Kaffe. Det var väldigt många sagt det här stället. Så hypen verkar finnas där. Nu är det ganska tomt här, men det är för att vi är här en kvart innan de stänger. Och jag tror alla har käkat lunch redan. Ja. Vi går in och kollar vad stället går för. Häng med. Men du är ju värsta matproffset, ju. Jag är bra på att göra videos. Ja, det är det som är... Du är bra på matproffset. Det är han, det är han. De gubbarna och gummorna här är ju bättre på mat. Du ska inte starta på dig, eller? Alltså jag har varit, ni jobbar ju i restaurang, ni vet ju, det är så jävla slitsamt. Det är ett heltidsjobb i sig och jag vet inte om jag pallar den stressen. Det känns som att jag kommer få sluta göra allt annat för att det är restaurang. Det här blir trevligt. Har du Simon? Har du Samuel? Det här ser ju fan otroligt ut. Det som är så nice med det här stället, det är liksom en fusion av italiens och så är det med persiskt bröd. Ja just det, och det är väldigt tunt bröd, det är det i Sverige. Och många kan ju tycka att det är en abomination med detta, men testa. Priset på den här är 109 kronor om inte jag såg fel. Och jag tycker ändå det är en rejäl macka man får, otroligt bra. Mm. Eller det får vi se. Mm. Pesto, sallad, mortadella, tomat. Vi hugger in. Du har ätit den här förut, va? Den är fräsch. Den är väldigt fräsch. Vi tänkte ta Ruben där inne först, för Ruben-mackan var. Men jag fick höra från dig att du inte gillar den för att de inte har äkta pastrami. Jag var inget fan av Ruben-mackan bara. Alltså jämfört med mortadellan, så tyckte jag att mortadellmackan är mycket godare än deras Ruben. Och jag känner också så här, okej, det är ju Hasselsons Ruben, men vill jag käka Ruben så vill jag käka en riktig Ruben. Liksom det är brödigt crunchy om du bara kommer nära här. Nej, det är otroligt. Jag kanske inte hörde det, men... Alltså brödet tar jag verkligen inte av, för det är väldigt tunt. Otroligt krispigt, men det är liksom... Jag tycker den är väldigt perfekt. Alltså jag har inte ätit mycket mackor, speciellt inte många sådana här. Men det här är ju... Jag tycker den är jävligt bra. Ja. Det är lite så här bara, jag vet inte hur man gör den här bättre. Det är lite den nivån. Men, som sagt, jag är inte lika vass på det här som typ burgare till exempel. Nej. Man har ju inte liksom stekyta och så vidare här. Så här får man ju kolla runt på... Men det är liksom lite charmen liksom. Ja. Man vet att det här är gott. Och man vet inte varför. Nej. Jag är jävligt hungrig. Jag med. Jag tror inte jag ska äta så mycket. Vi ska till flera ställen. Det ska vi. Jag tar med mig den här hem sen då. Jag kan slakta den ikväll. Vi vill ju inte slänga maten. Det ska vi inte göra. Okej, men nu har du liksom käkat här. Vad... En till. Får jag det? Skäms inte. Jag ska inte skämmas. En av de bästa mackorna jag har käkat. Helt ärligt. Jag har gjort ganska många mackvideos.
vad kan det vara, 4-5 stycken. Men jag har hamnat på så konstiga ställen. Alltså inte närheten av det här, det är det här jag vill typ hitta liksom. Typ när jag var i Miami, lite halvkonstiga mackor. Det var en macka som var ett schysst med så här pizzabröd. En konstig grej som var väldigt nice. Men typ Amsterdam var också dåligt, vill jag ändå säga. Den här, fan, jag tyckte den här var riktigt bra. Det är så här jag vill ha min macka. Fräsch. Ja, helt ärligt, fräsch. Men ändå liksom, man blir mätt av den och det är mycket. Och för 109 pix, alltså, jag tycker ändå det är schysst alltså. Det kan man absolut lägga. Du får mycket mat för pengarna och det är liksom så här råvaran, det är sallad, det är burrata, det är pesto, mortadella, parmesan. Ni fattar ju. Ja, nej, jag tycker det är svinbra. Jag har inte så mycket negativt att säga. Alltså ingenting alls. Skulle du vilja säga att det är svårt att hitta en lika bra macka i Stockholm hittills? 100%. Sen har inte jag varit på en mackjakt i Stockholm än. Nej, men det har ju öppnat upp lite. Det har det. Ställen som vi måste prova kanske. Ja, ja, verkligen. Du har inte varit i Stockholm på, var det, 1,5 år? Nej, det finns ju ställen som har liknande. Mm. Så det måste vi prova i Stockholm också. Verkligen. Om ni vet lite fler ställen som har liknande sådana här mackor bra i Stockholm, skriv jättegärna. För det kan finnas lite hidden gems. Och de är ju roliga att testa. Mm. Så skriv. Men det här var jävligt schysst. Nu rör vi oss. Det gör vi. Så var man verkligen så liten när man tog studenten? Vart befinner vi oss nu? Vi befinner oss inne på centrala Göteborg vid Kungsportsplatsen och det här kan låta nu förbi. Det här stället heter Jinx Dynasty. Vi är inne på Victoriagården. Det är ett väldigt litet, mysigt ställe. Här har de, så som jag fattade, helt annan typ av bröd. Ett japanskt mjölkbröd. Jag gillar det, men samtidigt är jag lite rädd för det. För många kan lätt söta till det lite för mycket. Att det kan smaka lite pannkaka av det. Men vi får väl se helt enkelt. Mm. De började som en foodtruck borta vid Magasinsgatan. Otroliga bands serverade dem. Och sen så expanderade de hit och har lite mer varierande mat. Jag har käkat mackorna här innan, jag tycker det är väldigt gott, men de har en ny macka som de serverar idag. Vi går in och testar. Vi testar. Det är vårt bästa. Ja. Du ska inte käka dem? Nej, det ska jag inte. Varför inte då? Ja, men jag får alltid smaka lite liksom. Ja, när jag äter så många ställen så blir det ju... De äter inte upp allting. Exakt. Oj. Se där ja. Oh, wow, wow. Tackar. Alltså, vad fan har vi framför oss? Det här ser helt otroligt ut. Gör du inte det? Jo. Och du har ätit här innan? Jag har ätit här en gång innan. Ja. Här har vi lite koriander och det är ju lite kontroversiellt kan jag tycka nowadays. Det känns som att det är väldigt många som inte gillar det. Jag gillar det. Den här mackan käkade jag sist. Den här mackan fanns inte när jag var här sist. Det är en, båda är friterad kyckling. Den ena är med curry och lite annat gott. Det är nog den här va? Det är den ja. Och så du vet, de kör något japanskt mjölkbröd. Ja, de gör det. Kolla. Okay. Det är bara hugga i. Så mycket smakar. Åh, verkligen. Oj, oj, oj. Det är så mycket smakar. Mm. Oj, oj, oj. Mm. Det är bra. Jag var lite rädd för brödet att det skulle bli för sött. Eller hela mackan skulle bli för söt. Men jag tycker absolut inte den var det. Yes! Det här var riktigt bra. Den är absolut inte lika fräsch som Hassansons. Nej. Men det är en helt annan typ av macka. Men jag kan uppskatta båda. Men nu är vi på den här grisiga. Så nu jäklar. Hur ska man äta den här då? Och jag kan säga så att mackorna kostar 150 kronor styck. Så lite dyrare. Lite dyrare. Men det är dyrare ställer de med på. Det här var nästan lite svårare att äta va? Mm. Mycket svårare. Den är också god men jag måste säga. Mm. Jag personligen, currymackan är en vinnare för mig. Mm. Den här var väldigt god också. Alltså den var riktigt bra tycker jag. Ja, vad grisigt det här var.
Men den är god. Båda mackorna är goda, ni får inte missförstå. Currymackan. Ja, den vinner. Det gör den absolut. Currymackan, det kanske är fisksåsen här också, men jag kände inte fisksåsen. Nej, på ett sätt kan jag tycka att den andra var lite bättre. Men den första var lite typ fräschare på något sätt. Den här blev lite för grisig. Jag var lite orolig för alltså det söta. För när jag, den påminner lite om Dijon när jag var i Amsterdam och käkade med Royal Ninos. Mm. Den mackan smakar som en bakelse. Ja, du berättade det. Mm. Absolut inte nice. Det ser otroligt ut, alltså för ögat. Och sen man tog en tugga, man bara, vad fan. Alltså, det gick liksom inte. För sött. Många kan ju tycka det, alltså det är nice. Men jag tycker liksom att maträtt kan vara sötad, men inte liksom, det ska inte smaka som en efterrätt liksom. Nej. Men jag tyckte det här var väldigt bra balanserat, så det här ska de fan ha. Väldigt gott, tycker alltså, jag. Alltså, den, du ser att jag tjatar nu, men den är jävla currymacka. Mm. Den var tamam. Den var riktigt trevlig. Ja. Bör du bli mätt eller? Nej, absolut inte. Jag är fortfarande hungrig. Hela kalaset gick på 390 kronor. Tre dryck och två mackor. Lite mer pricey, men vi är på en helt annan location. Det är helt andra mackor. Och som vi själva säger, det är liksom priset. Det är skillnad från ställe till ställe. Och det kan bero på mycket faktorer. Det vill jag. Det är det. Jag tycker du talar väl. Du tycker jag talar väl. Vi like. Vi kickar. Vi kickar vidare. Nej, men det är fan öppet. Nej. Det är fan öppet. Nej, de har stängt. Jag ska gå in och fråga bara. Det är ändå lite kyligt. Alltså, man kan, jag har ju tjocktröja på mig idag. Det är ju varmt som fan. Skojar du? Hur som helst, inte det vi ska prata om. Vi är utanför smöriga bröd. Vi befinner oss på Heden, typ, eller? Mitt på Heden, mitt på Heden. Göteborg. Till och med jag vet det. Bakom Avenyn. Och det här ska vara ett ganska nyöppnat ställe, om jag fattar rätt. Ett år. Simon har inte varit här. Äntligen, någonting. Men det här, alltså så här, jag ska säga, det här stället är en av de jag är mest taggad på idag. Jag känner bara, hit måste vi gå. Nej, men alltså, kan vi smälla upp lite bilder där på skärmen? Det är från deras Instagram. Alltså, det ser helt sinnessjukt ut. Vem vill inte gå och käka här när man ser de här bilderna? Jag vet inte. Här får vi en lite annorlunda macka än vad vi käkade tidigare. Så det ska också bli intressant. Nu drar vi och käkar. Eller då? Det gör inget. Vi ser otroligt ut ändå. Tack så jättemycket. Ja, det ser otroligt ut. Oh! Nej, men alltså, det här. Jag vet, en grilled cheese, det är massa ost och det är klart som fan det ser bra ut. Men alltså, kom igen. Det är sällan du känner sån stark lukt från en alltså. Grilled cheese. Åh, det verkligen luktar. Alltså, jag sitter en bra bit från, jag känner verkligen osett från osten. Verkligen. Och här har vi Ruben. De hade inte det där andra brödet här idag, som de brukar köra. De har lite mörkare bröd, vilket är fine. Kommer ni hit och tar den här Ruben så kommer ni förmodligen få ett lite ljusare surdegsbröd. Men vi... Det ser helt fantastiskt ut. Ja, nej, men alltså det gör det verkligen. Det här är perfektion. Och wow. Tomatsoppa till grilled cheese, men det tar vi sen. Ja. Mm. Wow. Kylig. Wow. Den här var riktigt trevlig. Till med riktig Ruben. Ja. Oj, oj, oj. Den här var riktigt jävla bra. Den här var för, alltså, riktigt bra. Det här har vi här. Det fräscha, syrliga. Tillsammans med osten och alltihopa. Men det är sån jävla perfekt kombo. Åh, fan är det som kommer här. Jag slänger in här också. Filma nu. What the fuck?
Vi ber om ursäkt för ljudet här, men vi såg ju kommer en helikopter där. Okej, Simon. Ja, välkommen till Göteborg. Välkommen till Göteborg. Du måste höra osten ner i en stena. Ja. Vill du ha den här med mycket sån här gojs på? Nej, vi kan gilla. Ta den, du är gäst här då. Okej. Du måste bara doppa. Vi tar kanske stubbet utan tomatsoppa först. Det kan vi ha. Alltså. Skämtligt den. Så här, grilled cheese med tomatsoppa är bland mest underskattade jag vet. Ja, men alltså, förstår ni hur enkla grejer det är egentligen? Mm. Och det är så fruktansvärt gott. Alltså det är, att man inte gör det oftare. Du brukar väl göra det kanske? Ja. Ja, det är så jävla trevligt alltså. Nej, det är så fucking gott. Tjena. Jag vill rätta upp allt, men vi ska vidare till tillställe. Så vi måste spara lite plats i kistan. Precis. Men alltså, wow. Det här är bäst hittills. Priser. En macka, 140 kronor. Eller det beror på. Spicy tuna är 120 kronor. Den tog vi inte idag. Nej, så vi körde grilled cheese och Ruben. Om du beställer grilled cheese så får du grilled cheese och tomatsoppa för 140. Beställer du bara Ruben-mackan så är också 140 liksom. Ja, alltså vet du vad? Jag tycker det är... Här får du lite av vad du betalar för. Det tycker jag. Alltså du känner att det här är bra grejer. Alltså man får räkna med att betala typ runt 150 spänn för en macka. Ja, det är alltså absolut. Det här är min typ av macka. Det har varit väldigt starkt hittills idag. Alltså, allt har varit otroligt bra idag. Mm. Nästa ställe vi ska till, en helt annan typ av macka. Det ska bli intressant att se. Och jag vill ändå säga det, att typ alla ställen vi kommer att testa avsnittet är... Alla är väldigt olika, vilket är kul. För då kanske man kan lägga lite utvärdering i slutet vad man föredrar mest. Alltså, en liten snabb review här nu, snabbt då, så otroligt bra. Om jag åker tillbaka till Göteborg någon gång igen så kommer jag absolut käka. Det är den bästa grilled cheesen jag ätit på restaurang. Vi känns klara. Vi rör oss vidare. Vi rör oss vidare. Jag skäms inte. Jag kommer äta den här. Och jag skäms inte Simon. Skäms inte. Right, damer och herrar. Vi har kommit till det sista stället. Det här är då Happy Days. Fun fact, vi var här igår. När vi filmade till Simons kanal och käkade hamburgare. För de har både hamburgare och mackor. Är det något mer jag missar kanske? Nej, jag tror det. Nej. Men vi skulle inte komma hit egentligen idag. Nej. Men så, när vi var här och så såg vi att de hade mackor och då kände vi... Det är det. Och det de har här, det är då en helt annan typ av macka. Ni kommer se när vi kommer in. Vi springer in här och kollar vad det går för, helt enkelt. Jalla. Oj. Kan vi få gaffelknivar? Aj, vad grymt. Jag vet inte vad som vi var nu. Där är Philly. Fy fan vad olja den var. Jävlar vad nice. Ja, det är grillrummet. Ja, du har Ruben. Nej, jag tror det där är Ruben. Nej. Ja, det är det här Ruben. Sorry, my bad. Okej. Okay. Jag är jävligt mätt. Jag ska inte ljuga. Jag med. Jag är jättemätt. Får okay. Börja med. Då har jag fyllt in. Ja, men ska vi göra det då? Oh, nu ramlar det. Kan man ens äta den så här? Prismässigt här, vad jobbar vi då? Nu... Bakom fisk. 145 kronor för en fyllig. Alla mackor verkar vara 145 kronor. Det är typ det där läget runt idag. Men som sagt, här har vi en helt annan typ av macka. Det här är ju liksom, det är amerikanskt. Det är det verkligen. Nu kör vi. Mjukt bröd. Mm. Ja, men väldigt mjukt bröd. Otroligt mycket fett, olja. Mm. Vet du vad? Det var godare än jag trodde. Det var den verkligen. Jag tror den skulle vara lite torr, men... Det jag gillar med de här,
också samma här. Det är enkelt. Det är bröd, det är kött, det är ost och det är lök. Eller missar jag någonting? Nej. Jag missar ingenting. Det är inte massa krusiduller. Nu säger inte jag att det är fel med massa krusiduller som det var på förra stället till exempel. Det är champinjoner ju det. Nej, det är det. Skojar bara, ta bort det alltså. En sak jag önskar att det är tunnare köttskivor. Jag tyckte de var bra. Alltså jag gillar ju, jag har gjort på min TikTok innan detta. Och jag gillar liksom tunna. Mm. Alltså verkligen supertunna. Jag är med. Värsta som finns när det är för långa strimlor. Det håller verkligen med om. Men det här var väldigt bra. Det här är en grisig amerikansk macka. Det är en verkligen smaka amerikansk plastost. Det är det. Och jag tycker det är nice. Jag gillar charmen av det. Ja, det där känns verkligen som en macka du gillar. Alltså så här. Det är kött. Det är plastost. Och det är fett liksom. Och det är lök och det är bröd. Ja. Inget mer. Jag älskar det. Ska vi ge oss på den här rubenen? Mm, tycker jag. Den har verkar lite surkor, pickles, ost och lite pastrami. Oj, oj. Okej. Jag gillar denna mer alltså. Det är tunt kött. Du får inte det här tuggmotståndet som du fick i den andra mackan. Lite rökig, känner du det? Ja, men jag gillar ju när det är mycket kött. Ja, men ni ser ju, så här, det är en preferens. Det är en smaksak. Det är det, absolut. Det är det, brorsan. Jag föredrar ju den här allvarliga veckan. Ja, bror. Alltså, och sen när det kommer till ruben, det är en helt annan ruben det vi käkade tidigare. Men jag tyckte den förra var bättre än den här. Alltså, ruben, den förra ruben, men det var ju mer en riktig ruben. Exakt, exakt. Men den här var fan riktigt bra. Det här är en macka i min stil. Hade den haft tunnare köttskivor så hade jag tagit den alla dagar. Jag tyckte den var lite, när man beter den var lite köttig tuggmotstånd, men smakmässigt så var den mycket bra. Ja, luktar bra. Det luktar Amerika. Du har ju varit i USA så du vet, har du käkat en riktig Philly? Ja, men det har jag gjort. Jag har varit på ett riktigt alltså, bra ställe också i Brooklyn. Det var riktigt bra. Så det påminner väldigt mycket. Och där var det sant, alltså, det du säger, köttet var mycket, mycket, mycket mer tunt. Ja, alltså strimlat liksom, ja. Så att säga. Ja, när jag lagt upp på lite olika mackor och sådär bilder så är det alltid de här grisiga, amerikanska, flottiga mackorna med mycket ost. Det är det folk skriver. Oh my god, det ser helt sjukt ut. Fy fan vad nice. Den där måste ha varit bäst. Det är enkelt. Det är väldigt enkelt. Jag gillar ju liksom när man, det är tunna skivor, osten är blandad med köttet i ett liksom. Och blanda. Och så bara lägger i det i brödet som också har ost i sig. Jag förstår det. Alltså, nu när du sa det, nu kommer jag tänka, jag har sett den här videon. Ja. Det är så jävligt bra ut. Jag känner mig ändå nöjd härifrån. Men jag ska vi nog inte äta. Jag ska vara helt ärlig, jag löser lite mer. Nej, jag löser mer, men jag behöver inte. Nu jag måste säga ifrån. Du har en kalorichallenge som väntar. Alltså jag ska göra en sjuk grej imorgon. Jag ska möta JLC i en kalorichallenge på en timma. Jag ska äta mer än vad de. Alltså jag är själv mot dem. De är mitt eget lag. De kan äta mest på en timme. Så jag måste ju börja fasta nu. Och vi ska filma den här videon om typ 17-18 timmar. Så det är, jag får lägga av. All right, my people. Nu befinner vi oss här. Vart är vi någonstans? Vi är mitt på avenyn Götaplatsen. Ja. Vi är på Söden här. Den skiner. Är det trevligt? Hörrni, vi har käkat klart för idag. Det har varit väldigt gott idag. Alltså jag ska vara helt ärlig. Fan vad bra allt var idag. Vad om du jämför nu idag med Stockholm? Problemet är att jag inte har ätit mycket mackor i Stockholm. Så jag har inte jättemycket att jämföra med. Men av det jag har sett på typ så här Instagram och det folk lägger upp på. Så ser det absolut inte lika bra ut. Man käkar lite med ögat som vi har lärt oss. Men jag tycker att nästa gång vi kanske gör något så här ihop så kör vi Stockholm. För det har öppnat upp lite nya ställen, vet jag det också. Okej. Det börjar bli lite macktrend där märker jag nu. Så det är kul. Det är nya från som tagit över från början kanske. Kanske. Alltså jag tror det är femte avsnitt jag gör mackjakt. Och det här är helt klart de bästa mackorna i det här avsnittet. Alltså den här fan vad serien. Kul. Ja, det är det verkligen. Så men om jag får fråga, vilka var favoriterna? Mina favoriter, det som var kul här också är att vi har ätit, alla mackor vi har käkat idag har varit olika. Ingen har varit liksom, ja men lik den andra egentligen. Jag skulle säga mina favoriter var, vad hette de första, Hasselsons. Otroligt fräsch macka, men det var mycket mat på den också, väldigt matig samtidigt. Den var, det är nog den eller smöriga bröd. De två är mina favoriter skulle jag säga. De andra också otroligt goda, men kanske inte idag var på samma nivå. Nej, jag fattar. Okej, spännande. Vad säger Simon då? Vad jag säger? Ja. Mycket bra fråga. Ja. Jag ska köra mina tre favoritmackor tänker jag från idag. Mina tre favoriter är nog Hasselsson såklart. Den är fräsch. Man blev inte sänkt av den. Jag tryckte hela och jag blev inte liksom så här seg och
trött av den. Andra mackan, ska jag säga Jinx currymacka. Den var helt otrolig. Tredje mackan är grilled cheese med tomatsoppan på smör. Och det är ingen specifik ordning, utan det här är mina tre favoriter. Och de är på samma plats, så att ni inte missuppfattar mig här nu. Har ni vägarna förbi något av de här ställen? Alltså så här, sen vissa kanske föredrar det lite mer sliskiga, slaskiga, sata. Dra till Jinx, alltså, eller dra till, alltså förstår ni? Det är, vill man ha lite ja, mer fräscha, alltså, kör Hasselsås. Det får man inte missuppfatta. Alla de här ställena vi har tagit idag, som du säger, har varit jävligt bra. Så ta det ställe som ni själva tycker ser godast ut. Du kanske vill ha en Philly cheesesteak, dra fucking Philly cheesesteak då. Vill du ha en Ruben, gå till smörgåsbröd och käka en Ruben. Vill du ha en asiatisk macka, dra till Jinx. Skäms inte, ta vad du vill. Det är helt rätt. Hörrni, stort tack för att ni kollat. Glöm inte att kommentera lite ställen vi ska dra till nästa gång. För jag känner att det här måste vi göra om. Och stort tack till Simon, jättekul att ha med dig här. Tack för att du ville komma. Tack själv, på återseende. Så hörs vi och ses. Hej. Hej. Vi är tillbaka nu, efter autot här. Vi filmade en Göteborgs bästa hamburgervideo också till Simons kanal. De har tagit upp på över ett år. Så det blir min debut igen. Det blir debut igen. Så jag tycker absolut att ni ska kolla in den videon om ni har tid över och vi ser lite burgers. Så Göteborgs det finns bästa burgare. Göteborgs bästa burgare. Kanske Sveriges bästa burgare. Vi vet inte. Kaggan är mätt och blåten. Ja.